on the road again. Just can't wait to get on the road again. Laugh a lot and make music with my friends. Hej och välkommen tillbaka till Mix. Idag är det, så det är en lite minivlogg kan man säga, så det är, vi ska lite så det är bara good times, vi ska fisk och se om vi får några gäddorna, för jag har bara köpt några jiggar, om jag är helt korrekt. Ibland kan jag ibland få vad det heter det här, men i alla fall kallas det jigg på jag som har hört vad jag lärt mig. Och så på förr så ska jag få hem 90 drick, för det är varmt idag, men i alla fall jag ska få handla någonting nu. Och så kommer jag just tillbaka och så ska vi börja få ett dit och test. Och vet aldrig vad som kan komma. I alla fall, som jag ska säga då, så ska vi söka efter den platsen. Så jag klarar mig ett väg fram, men ni får se, följa med bara helt enkelt. Ska vi få förbi en lite speciell fågel som är en cheddar. Han har som bruden sin hjärna någonstans, men han kanske är bort, men för två dagar sedan så var jag och en kompis och kollade på den, han är cheddar, han brukar ha sitt område här, han är jättefin där. Så vi ska stanna upp kanske och få ta honom vid sidan, men han är helt vänt 100. Vi ska se om killen står här någonstans. Så vi ska kolla om han är här, men han var i alla fall inte här igår. Så här var jag lite sviken på, men ni kommer med. Man brukar höra han. Men man ska kolla i träden. För ibland kan det vara i träden också. Så jag vill inte göra, för jag var med om en gång att jag gick här, fast det är kort story time. Så jag gick fram och tillbaka och hörde då flaxa. Och så tänkte jag bara så det att alltså, han är nära här. Och då såg jag som var han, det bruden henne, bruden hans som var där, men jag trodde det var han. Men så var det bara bruden och han var ovanför mitt huvud. Och så stod han, tror jag var det här trädet som han var på. Alltså inte den här som närmare den här andra gör. Och kanske det var ganska äckligt. Men fast det är ju stor, inte så stor fågel, eller nog är det stor fågel. Men att jag fick nog springa lite, för då kom han flaxa ner och så sprang jag tillbaka. Så har vi på koll på, men nog tydligen. Så tror inte jag han gör ens. För han brukar vara på de stenar som är längre bort, så brukar bruden vara på. Och han brukar vara gör. Men, jo han gör, alltså tre. Borrar han upp sig lite? Jag har fått bakåt. Förra året så minns vi att han till och med kunde som komma på, men nu är han som en normal kedja ska vara. Men jag tror vi lämnar en fler, för man måste ju inte respektera den, för det är ju inte ett fina fågel. Nu har vi ett bra bild på honom, kanske. Nej, för mycket grenar i vägen. Kvistar. Jo. Nåja, vi ska gå tillbaka i alla fall. Och jag säger att det var synd att vi kom närmare, men att han är för fin. Foss! Va? Problem! Har vi punka? Det blir att ringa pappa. Ibland händer det saker och ting. Så var tur att vi var bara Nykabi. Om vi ska få det länge bort så ska det kanske vara värre. Så nu ska jag se. Vi ska få fixa det här. Så jag ska få hjälp Toffe. Two hours later. Det tog en. Kanske en kvart eller något, så det är inte. Men. Vi får en lilla bit av fiskar. Vi ska se hur långt vi slipper med det här, för vi måste ju sakta lite.
jag vet inte vilket håll vi ska fara, så vi ska måste ta upp en karta och ta upp på telefon då lite. För jag vet faktiskt inte alls om du ska åt höger eller vänster. Så det är en parkering, det tror jag. Vi går lite på ringen på samma gång. Och ser han ut. Han ser ut nog riktigt glad ut, men... Det är ju för att det är nästan luftiga här och säkert. Men han ser lite ledsen ut, kan man ju säga. Nå, nu är det så det räcker tillbaka det. Ja. Nå, ja. Fara. Fortsätter vidare då. Det här området har aldrig varit på, så jag vet om vi är på rätt plats eller om vi är på fel plats eller vad vi är. Men vi testar oss fram, tror jag. Oj, icke bra fossen. Jo, så länge inte. Fossens lite gyttiga ben. Ja, vitt är som förra gången. Oh. Ja, nu får du tvättfötren, fossen. Och pappsson sa bara, ja vet du vad, laga inte skit den här gången. Och jag bara, nej, vi ska inte. Absolut inte, absolut inte. Varför skulle du vara skit då? Hej, är du fiska? Treva, det är du. Oj. Treva, är du här? Ja, tre till då. Här var du här. Ja, hörni pojkar, det börjar vara sommaren, ja. Som de kallar det. Ja, så vi hittar på bästa sätt. Ett drag, far. Vad är det nydraget? Va? Ja, men vad nåt händer nydragen? Ja, men det är ju den här som mango och så heter skillnad. Ja, jag säger så det är. Jag säger att det inte är så många som subbar. Så jag skulle att ni skulle sub och så gillar ni videon. Och så får du se det sista som jag alltid säger. Och så syns vi i nästa video. Ciao! Laugh a lot and make music with my friends. And I can't wait to get on the road again.